Det var en gång en pojke med gamla slitna kläder. Pojken hette Olle och är 8 år. Olle satt vid en bäck och läste på sin skattkarta. Olle har gått vilse i skogen och hittar inte hem. Han går en liten bit på en stig som han såg på sin skattkarta. Efter en liten bit på stigen kom han till ett gammalt hus. Olle tänkte att guldkistan på skattkartan fanns. Kanske fanns i huset, men han vågade inte gå in och kolla. Tänk om det bodde en häxa i huset. Olle gick vidare på stigen och efter en stund kom han till en kulle med en stor stendörr. Olle knackade på och ett troll öppnade stendörren. Vem är du, frågade trollet. Jag heter Olle och har gått vilse i skogen. Olle frågade om trollet kunde någon trollformel så att han hittar hem till sin familj och satte slapp på fattiga. Ja, det är klart, Olle, sa trollet.